Vad är det vi ser här bakom oss? Det är det första påtagliga och synliga resultatet av ett upphandlingsprojekt där vi vill visa möjligheterna att köra tung trafik fossilfritt med hjälp av elektrifiering, alltså en elektrisk väg. Och det här är ungefär 2 kilometer som vi visar här då, med en teknik som Siemens har tagit fram och där man tillsammans med Scania ska köra en tung lastbil här nu snart från början i juni och 2 år framåt. Det största nyttan med det här är att det sätter fart på den här processen av elektrifiering av vägnätet. Den visar att det är möjligt, den ger stimulans till andra att utveckla sina tekniker också. Så att vi inom en rimlig tid, säg en 5-årsperiod, kommer ha ett bra beslutsunderlag för hur vi ska gå vidare när det gäller att lösa den tunga trafikens utsläpp av koldioxid. Vi från Region Gävleborg vill 3 saker. Det första är att vi vill attrahera investeringar, företag som är intresserade av vad vi kan här i Gävleborg. Det andra är att vi vill satsa på innovation kring den nya tekniken, få våra företag att ta fram nya produkter och tjänster. Och det tredje är att vi vill ha en full utbyggnad från Gävlehamn till Borlänge om den här tekniken visar sig fungera så bra som vi tror. Det kan betyda väldigt mycket, men det är upp till oss själva att göra någonting av den här tekniken och de möjligheter som det innebär att ha en sån här anläggning på plats och vara först i världen. Vi ser ju att det kan innebära miljövänliga, ekonomiskt mycket mer fördelaktiga transporter både för storindustrin och de mindre företagen.